Nu går vi lite över till det som har med stiler att göra. Och det är stiler. Stiler brukas till att bestämma hur ting ser ut på en nazi. Jag går och skriver P fram den igen och så P bak den igen. Så P. Taggen för stil är style. Vi uttalar den med en bold, alltså fet skrift. Så jag kan ge ett exempel på en stil här. Först skriver vi P. Så skriver vi style. Är lik. Kolor. Kolon. Lu. Semikolon. Så slut på gåsöö. Slut på P. Detta är blå. Text. Så ser du att texten blev blå. Så du kan se det första man kan göra med en sån stil, det är ju för exempel att ändra textfarge. Här gjorde vi det i ett avsnitt, men det går också an helt fint an och gör det med i överskrift. Så hvis jag ska ha den här overskrift av stiler til å bli rød, så tar jeg bare kopiere der, style opplegget der, legg det inn i H2, taggen H2, så sier jeg at color på den skal være rød. Lagre det, og så utfør. Så ser du at der hvor det står stiler, der har vi nu fått rød skrift. Så vi kan bestemme utseende på tekst med style-tag, for eksempel. Og det gjelder jo ikke bare farge, det gjelder også en god del andre ting som kan styles med denne style-taggen. Ja, men jeg tror vi avslutter det første kurset her. Vi kan si, nu vet du i hvert fall hvordan du endrer fargen til tekst med style-elementet. Ok.